Du bokar teoriprovet och körprovet på trafikverket.se genom att logga in i vår bokningstjänst. Boka i god tid, gärna 6 månader i förväg. Då hinner du förbereda dig väl och möjligheten ökar att du får de tider du vill. Boka gärna båda proven samtidigt, men planera in tid emellan själva provtillfällena. Då hinner du göra om teoriprovet om det skulle behövas. Du betalar för både teori- och körprovet direkt i bokningstjänsten. När du bokar väljer du vilket språk du vill göra teoriprovet på. Och om du behöver göra provet muntligt, ha förlängd provtid eller använda tolk, så ansöker du om det innan du bokar. Skulle du behöva avboka ett prov, tänk på att göra det mer än 24 timmar före utsatt tid. Då undviker du onödiga avgifter.